Det råder mycket kärlek i för Allahs skull, kärlek i Allah. Mellan mig och någon bror. Vi har aldrig träffats. Jag vet inte ens hur han ser ut. Vi bara pratar i telefon. Det enda som enade oss, det är kärleken till Allah subhanahu wa ta'ala. Kärleken till att göra khair till människor. Ta hand om människor, hjälpa. Igår ringde jag upp honom. Vi pratade lite grann, började jag fråga honom om hur han mår, både andligt, psykiskt och fysiskt. Och allt omkring honom. Och vi tackade Allah jättemycket. Sen kom vi på en fråga om han var nära till moskén. Han sa att det fanns en mycket nära moské till honom, en somalisk moské. Som orsakade så mycket glädje och lättnad i hans hjärta för att vara nära. Barnen kunde när som helst gå till moskén, träffa människor, göra bön, göra dua, läsa koran, träna arabiska. Sen plötsligt blev en konflikt i den där moskén, den somaliska moskén. Och blev på grund av det, de förlorade lokalen. Det var en katastrof. För honom var det en katastrof av mycket stora proportioner. För det var något som, den där lilla lokalen var som en dörr till himlen för honom. Och sen plötsligt stängs den där. Han blev jätteledsen. Och besviken. Och nästan arg. Bara på grund av ni konflikt och ni bråkar med varandra. Jag vill vara ledare, jag vill vara ordförande, jag vill vara imam. Eller jag vet inte vad som hände. Förlorade ni lokalen på grund av det. Och den här, ni tror att det här är en liten sak, men det här är en stor sak hos Allah subhanahu wa ta'ala. För varje gärning man gör har en konsekvens, eller konsekvenser. Och beroende på de här konsekvenserna är den här, om det är positiva konsekvenser så får man belöning från Allah subhanahu wa ta'ala. Beroende på hur stora de blir, de kan bli så stora konsekvenser. Däremot, om den har negativa konsekvenser och skador här och där och orsakar att människor får inte möjlighet för att tillbe eller för att göra, då blir det ännu en jättestort förlust och stor, man får mycket negativa konsekvenser av det. Det här dunya och i akhira och mycket ithm, alltså mycket stor synd blir det. Man kommer att straffas hårt och hårt på grund av vad man har orsakat. Det är självklart, det är ingen snack om det. Så är det i livet. Du gör gott, du får gott. Du gör ont, du får ont. La hawla wa la quwwata illa billah. Shaitan kommer mellan människor och orsakar att de blir bråka med varandra. För han blir jätteglad. Det är samma som hände med Umma, när Umma förlorade enigheten och styrka och sharaf och izz. När vi hade en fader, en riktigt ledare som tog hand om oss. Och som en pappa tar hand om sina barn och skyddar dem från där och där. Och när vi förlorade den där här, vårt enhet som umma, då blir det mycket lättare för att händer massor med dåliga saker och skador här och där i vartenda land med lidande, fattigdom, okunskap, krig, dödande, misär. Må Allah ena våra hjärtor igen och göra oss till igen som en ledande umma. Amin. För att sprida kärlek och sprida khair och sprida frid. Frid i hela jordklotet. Amin.